här är Alfons Åberg. Idag är han hos farmor och hälsar på. Storkusinerna är också med. De är 7 och 9 och går i skolan och har klocka. Och kan läsa. Så Alfons är med. Gå för fan, skitunge! Kan storkusinerna säga. Alfons är så trött på det. Men vänta bara. Idag tänker han ändra på den saken. Det är trevligt med farmor. Hon har aldrig bråttom, utan är glad och snäll. Hon spelar gärna kort med barn. Kakor som helst hos henne. De äter massvis. Fast till sist säger farmor ändå. Ha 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 ha, jag la skit i kakorna så nu kommer ni typ dö. Kom så spelar vi kort istället. Genast bestämmer kusinerna. Alfons får inte vara med. Han är alldeles för liten. Han förstår ju ingenting. Holy shit, han äter för fan. Ja, det gör ingenting. Men då kanske det inte räcker till saften sen. Åh, shit, det tänkte jag inte på. Gnäller kusinerna. Och varför fick han ta mer och inte give? Ja, men Alfons är så liten. Han förstår inte igen. Utan blir ensam kvar i köket. Det känns mörkt och ensam. När man är minst. Och inte får vara med. Från finrummet hörs de andra spela kvar. Rutor och hjärtan, säger de. Det är synd om mig, tänker Alfons. Åh, vad synd det är mig. Som är så liten. Ja, jag är så liten så jag förstår inte. Det är högt dit upp. Och han som är så liten. Inget kan han förstå. Och inget kan han nå. Ja. Jag syns. Försiktigt. Farmor och kusinerna hörde inte alls. De bara spelar. Hjärtan och spad.